Sådär, jag ska lösa den här ekvationen. och Det jag vill göra då är att få alla x på en sida och allting det andra på andra sidan. Och Jag tittar här, var någonstans har jag xen? Jag har dem här på vänstersidan men jag har 6,5 x här. Och sen har jag minus x här. Så jag tar och adderar ihop de här. Eller i det här fallet så är det ju att subtrahera ihop, eh, ta bort x från 6,5. Så Då får jag 5,5x kvar här. Sen har jag plus 8 och det här är lika med 74. Sen tar jag och subtraherar med 8 på båda sidor. Och om jag gör det så får jag 5,5x kvar på den sidan. Och 74 minus 8 det är 66. Och Sedan så vill jag få xet ensamt så dividerar jag med 5,5 här på båda sidorna. Så får jag att x är lika med 66 delat med 5,5 och det är 12. Så ekvationens lösning är 12.